och lokal dimma. Slut från SMHI. Och det var Sverker Hellström som lämnade den här middagsrapporten. Och nu tid för Ekots lördagsintervju. Miljöminister Kjell Larsson frågas ut av Ingela Renander och Thomas Ramberg. Välkommen Kjell Larsson. Tack. USA har ju fått en ny president, George Bush, och han vill inte fullfölja avtalen från Kyoto om att minska koldioxidutsläppen, alltså de som orsakar det så kallade växthuseffekten. Vad tror du det beror på att han har en annan politik i den här frågan än företrädaren Bill Clinton? Det är svårt att säga vad det beror på. Han kommer kanske från en annan politisk miljö än Bill Clinton och framförallt Al Gore, som ju på sätt och vis byggde mycket av sin politiska karriär på miljöfrågor och särskilt på klimatfrågan. Men det måste ju finnas något skäl till den här radikala förändringen. Ja, det finns säkert skäl för detta. Det är en annan, han står för en annan politik. Han är betydligt mer konservativ och med det följer också ofta ett mindre intresse för miljöfrågorna, för de stora globala frågorna och för möjligheterna till internationellt samarbete. Vilka intressen representerar han då? Han representerar naturligtvis det amerikanska folket i någon mening som han är president. Men han har ju ett förflutet med nära samarbete med oljeintressena i USA. Och det finns ju många som spekulerar i att det spelar en roll nu för hans agerande. Vad tror du om den saken? Det är klart att han kommer från den atmosfären. Han har säkert ofta diskuterat med sina kompaner från den tiden om klimateffekten och har väl präglats kanske av den synen som finns fortfarande, om än i en minskad krets av industriidkare och oljeindustrier. Hur starka tror du att de där intressena är, oljeintressena? Det vet jag inte. Jag hoppas ju att de andra intressena som nu på grund av de uttalanden som har gjorts tror jag blir starkare och starkare i USA, att de kommer att spela en väldigt viktig roll. Och det finns ju en upprördhet i USA, också i USA, över den utveckling vi nu ser. Och det finns naturligtvis också i USA ett starkt miljöintresse som jag tror kommer att växa sig ännu starkare. Du sa att han kommer från den sfären. Vad tror du spelar för roll att han faktiskt har fått mycket kampanjbidrag just från oljeintressen? Jag kan inte sitta här och spekulera i att han på något sätt skulle vara köpt. Det menar han inte. Han står för en viss politik. Den politiken har alltid varit tveksam till klimateffekten och negativ ofta till internationellt samarbete. Jag tror att det är det vi ser uttryck för här nu. Sen är det inte så att man auktoritativt har sagt att vi lämnar Kyoto-processen, vi lämnar de internationella samtalen om klimatförändringarna. Däremot har det kommit en mängd signaler som kan tyda som att man förbereder detta. Och om det är så att man lämnar, så är det klart att då är det en oerhört stor och viktig händelse. Och det är därför det har gått som en chockvåg genom hela världen när det gäller den här frågan. Du sa nu i veckan när det här kom fram, det här är starkt upprörande och saboterar många år av hårt arbete. Om Bush-regeringen struntar i överenskommelsen kommer det att uppfattas som ett elakartat uttryck av maktens arrogans, allt enligt vad du har sagt till TT. Har du framfört det här? Vi har från Europa framfört synpunkterna till den nya administrationen i Washington. Inte minst i det brev som Göran Persson och Romano Prodi skrev till president Bush före toppmötet här i Stockholm. Och jag planerar nu att besöka Washington tillsammans med Margot Wallström direkt i början på nästa vecka för att direkt framföra de här synpunkterna. Det är ju så att... Kommer du uttrycka det så här då? Jag kommer att, det har jag inte beslutat exakt vad jag kommer att säga. Och märk väl att det du citerade, det handlar om att om det är så att amerikanerna lämnar den här förändringsprocessen, det är klart att då är det en allvarlig händelse. Men jag menar att man inte har gjort det än. Och nu är det en viktig uppgift för oss att se till att få med dem. Men om de nu säger till dig att jo, det stämmer det vi har sagt, vi har lämnat, kommer du att tala om maktens arrogans och elakhet? Ja, alltså, glöm inte här att den här frågan är en av de stora, viktiga, globala framtidsfrågorna.
Det är en global fråga i sann mening. Det spelar ingen roll vad den koldioxidatom släpps ut i atmosfären. Den kommer att spela samma roll för klimatuppvärmningen. Här är en konvention från 92 som vi har arbetat med. Det är ett protokoll från 97 som ska lägga fast de mer konkreta besluten som behöver tas. Det protokollet har USA undertecknat. Och vi har arbetat, lagt ner oerhört mycket möda för att få fram en bra samlad global politik på det här området. Och det är klart att USA med 25-30% av de totala utsläppen har en oerhört stort ansvar att vara med i processen. Men hur går det till då nu? Nu ska du åka dit med Margot Wallström som alltså är miljökommissionären i EU och den belgiska efterträdaren här till nästa ordförandeskap också. Men hur går det till rent praktiskt när ni kommer dit och vad säger ni till amerikanerna när ni träffar dem? Det kommer vi att säga till amerikanerna när vi träffar dem. Vi kommer naturligtvis att framföra våra farhågor för att man ska lämna den här processen. Vi kommer att tala om för dem att det här kommer att få återverkningar på olika områden. Vi kommer att framföra den kritik mot ett sånt eventuellt beslut från amerikanernas sida som är berättigad. Vad tror du om vilken skruv du kommer ta? Det vet jag inte. Alltså USA säger ju att man är i en process där man ska se över den tidigare politiken. Vi har accepterat att man skjuter nästa möte i klimatsammanhanget från planerat maj till juli för att USA ska hinna med detta. Jag hoppas naturligtvis fortfarande att man kommer att finnas med i processen och att vi kommer att kunna nå resultat. Du har ju då varit upprörd över det här som händer nu och du har också sagt att USA tar på sig ett stort ansvar som du sa nu och det är inte bara det internationella samarbetet på miljöområdet utan också ekonomiskt och utrikespolitiskt samarbete som påverkas av det. Kan du utveckla vad du har menat med det? Klimatfrågan är väldigt viktig i Europa för EU och klimatfrågan griper ju in på andra områden också, till exempel på det ekonomiska området. Vilket område tänker du på då? Rent allmänt, jag ska inte gå längre, så kommer det att påverka den handelsmässiga utvecklingen om det är så att delar av världen tar på sig en börda, ett stort ansvar för klimatfrågan, men andra delar inte gör det. Hur då handelsmässiga utvecklingen? Jag kommer inte att utveckla det här vidare. Den här frågan är viktig, politiskt viktig i Europa. Den här frågan kommer att påverka ekonomiska förhållanden och det kommer naturligtvis att få sina effekter. Men jag kommer inte att spekulera mer i vilka de kommer. Men på vilket sätt skulle USA ha ekonomiska intressen av att fullfölja Kyoto-överenskommelsen, menar du, i det här avseendet? Jag tror inte att någon fullföljer Kyoto-processen på grund av ekonomiska intressen. Vi fullföljer det på grund av att vi har ett ansvar för den påverkan som människan har haft på klimatet. Men du talar om handelsmässiga intressen som skulle kunna göra att de åtgärder som blir nödvändiga kommer att påverkar naturligtvis kostnader för industrin och på så sätt har det ekonomiska åtgärder och återverkningar. Som har återverkningar för USA? Det kommer att i viss utsträckning, hur mycket ska jag inte spekulera i, prägla förhållandet mellan USA och EU. Men det låter ju nästan lite hotfullt det här uttalandet, kan man ju tolka det som, att det påverkar inte bara miljöpolitiken utan även ekonomiska och utrikespolitiken. Se upp här i USA, nästan lite så låter det. Ja, men så är det inte tänkt, utan jag försöker göra en nykter beskrivning av vad det här kommer att innebära. Och det är intressant att det naturligtvis inte är så att man kan skjuta den här frågan åt sidan som någon slags underordnad miljöfråga. Utan det här är en fråga som griper in i sättet på vilket vi producerar energi, sättet på vilket vi driver transporter. Och det är en fråga som går rakt in i centrum på de samhällen vi har byggt upp. Men ska man tolka det som att det kommer straffa sig för USA om de inte är med? Jag har inte uttryckt det på det sättet. Jag har sagt att det kommer att få återverkningar på andra områden också. Kommer de vara positiva eller negativa, de återverkningarna? Det är klart att de kommer att försvåra samarbetsklimatet i världen. Och det handlar inte bara om EU och USA, utan här finns det ju en vilja från hela världen att fullfölja Kyoto-processen, att samla världen bakom en effektiv politik i att minska de koldioxidutsläpp som hotar framtidens klimat. Det är ändå lite svårt att förstå. Du säger handelsmässiga konsekvenser, du säger utrikespolitiska konsekvenser och försvåra samarbetsklimatet. Vad är det för utrikespolitik du tänker på då? Jag tänker bara på det jag säger. Alltså att
klimatet kommer att bli sämre om det är så att man går åt helt olika håll i den här frågan. Och nu menar du det politiska klimatet? Ja, det utgår från att det kommer att... Men kan du precisera något om på vilket sätt nej, det skulle kunna bli? Det finns ingen anledning för mig att fördjupa mig i den frågeställningen. Om man ser framåt då, handlingsmöjligheterna, du har varit noga här med att påpeka att USA har inte riktigt hoppat av än. Men vilken öppning ser du då om man ser till själva sakfrågan, nämligen att få ner utsläppen av koldioxid? Om USA hoppar av så måste jag naturligtvis överväga möjligheten av att gå vidare utan USA. Det har ju som jag sa investerat så oerhört mycket kraft och kreativitet, arbete i den här processen. Och jag tror det snarare, det är naturligtvis också så att med de händelser som finns och som kan förknippas till klimatutvecklingen så kommer människors intressen och trycket på oss politiker att göra någonting, att öka hela tiden. Men om du ser om första linjen är att hålla kvar i USA i det här, vilken öppning ser du då? För att åstadkomma detta? Ja. Det är svårt att bedöma därför att signalerna är så pass otydliga. Utan det kan man nog inte bedöma förrän vi har haft ordentliga samtal med amerikanerna. När du har uttryckt dig då ganska skarpt i de här första uttalandena, när du talat om maktens arrogans och konsekvenser för annat och så, har du talat för EU då? Ja, jag tror att det har inte varit så att mina kommentarer har i följden av ett samrådsförfarande och så vidare. Men jag tror att jag väl har speglat EUs uppfattning i den här frågan. Och det är EUs miljöminister Kjell Larsson som talar då? Det är det. Men glöm inte att jag säger inte att de har gett uttryck för maktens arrogans. Jag säger att om det är så att man lämnar den här processen som det mäktigaste landet i en viktig internationell fråga, då kommer det att tolkas som ett uttryck för maktens arrogans. Och det är också din tolkning i så fall? Den här... Du talade om konsekvenserna tidigare nu om USA ändå skulle lämna det här. Vilka risker finns det att andra länder också då struntar i det? Det är klart att det finns risker att man gör det. Att man bedömer att det går inte att komma framåt. Och att det krävs ju att en viss antal länder ratifierar protokollet. Det krävs att de länderna står för en viss del av de totala koldioxidutsläppen. Vilka länder ligger löst i så fall om det börjar luckras upp detta? Jag hoppas ju att inget land som känner sig tvingad att följa efter, utan att vi kan få en konkret diskussion om nu den här situationen uppstår om att fortsätta Kyoto-protokollet. Men det är klart att de länder som har det svårast i så fall är förmodligen de länder som har ingått i samma förhandlingsgrupp som USA. Men om man ser till målet då i Kyoto som är att de här utsläppen ska minska med 5% drygt fram till år 2012. Mm. Och USA svarar för en fjärdedel av utsläppen. Hur är utsikten att nå målet om USA inte är med då? De är naturligtvis betydligt mindre. Det beror ju redan på vad USA gör utanför Kyoto-processen. Och George Bush har ju sagt att han tycker att klimatfrågan är en viktig framtidsfråga. Så är det så att USA inte bekymrar sig om att reducera sina utsläpp, så blir ju bördan för alla andra länder desto större. Är det acceptabelt för dig att han gör åtgärder samtidigt som man säger nej till Kyoto-processen, gör andra åtgärder som du skulle kunna se som en möjlig framgångsväg? Jag tror att det är nödvändigt att hitta en internationell överenskommelse till grund för detta, så att man får en rättvis fördelning av bördorna, så att man får till exempel ett gemensamt system för att handla med utsläppsrättigheter, som i och för sig också USA borde vara intresserad av, och att man får ett gemensamt internationellt regelverk för det här. Jag tror att det är en förutsättning för att man ska nå framgångar. Måste de bekänna sig till Kyoto för att du ska vara nöjd, eller går det att hitta andra? För närvarande så är det Kyoto-processen som är det enda instrument som finns för att åstadkomma detta. Och Kyoto är ju resultatet av många års försök att hitta fram till en gemensam internationell politik på ett område som kräver en gemensam internationell politik. Men det här målet, om man nu är angelägen att hålla fast vid det, vilken nytta har det gjort i praktiken? Kan man peka på något exempel?
Ja, alltså väldigt många länder har ju lagt om politiken för att kunna nå fram till det här målet. Många länder har genomfört olika åtgärder. Många länder kommer att klara målet, för en del andra ser det lite besvärligare ut. Men om man ser till målet globalt sett, är det inte så då att istället för att minska så går andra vägen? Jag vet inte exakt idag hur man bedömer det. Det finns ju utrymme för att öka för de länder som inte är bundna av Kyoto-protokollet. Och de måste ha det utrymmet därför att de har i regel en väldigt låg levnadsstandard. De måste ha möjlighet till en viss ekonomisk utveckling och då kunna använda fossila bränslen för att åstadkomma det. Och därför måste ju lägga desto större börda på de utvecklade länderna att minska. Så du menar att målet i sig fyller en funktion? Det är det. Att det leder till ett resultat, bara detta att det finns ett mål? Ja, det tror jag att det gör. Jag tror att det är viktigt att olika länder har ett mål för sitt agerande. Dels så att de vet vad som ska åstadkommas, dels så att andra kan bedöma hur väl man åstadkommer detta. Miljöminister Kjell Larsson är våran gäst här i Ekots lördagsintervju idag. Om EU då kunde enas om gemensamma koldioxidskatter, vilken betydelse skulle det få för miljön? Det är svårt att säga. Det beror på var de här gemensamma koldioxidskatterna skulle ligga. Jag ser gärna att de länder som inte har koldioxidskatt inför sådana och att de lägger sig på så hög nivå som möjligt. Men jag tycker att ska man ha någon slags gemensam politik här så bör det vara en gemensam miniminivå för koldioxidskatten. Så att länder som vill gå längre har möjligheter för detta. Nej, vad tycker du om att EU skulle införa en sån där gemensam skatt även om alla länder inte är överens om det? Där har ju Sverige problem med att acceptera den här typen av överstatlighet på skatteområdet. Så det beror ju inte i första hand på att vi inte vill ha det på miljöområdet, utan det beror på att vi allmänt sett vill ha nationell suveränitet över våra skatter som ett skydd för det svenska välfärdssystemet. Men där har ju du uppfattat som att du skulle vara beredd då till sån här överstatlighet. Är det stämmer det eller? Ja, jag har nog tyckt att man skulle kunna åstadkomma ett undantag för just miljöområdet. Men det är klart att det finns risker för att det skulle sprida sig i så fall till andra områden. Men du är inte riktigt överens där med till exempel statsministern då? Vi har haft en diskussion om detta och det är välkänt. Och regeringen har kommit fram till en ståndpunkt och klart att jag står för den ståndpunkten. Men vad finns det som skulle kunna vara viktigare då? Varför är det viktigare med den här principiella frågan om skatter än om det du själv betecknar som en av de absolut viktigaste överlevnadsfrågorna i hela världen? Jo, men det handlar ju inte bara om att införa någon slags röst förfarande. Det är inte det som löser problemen. Det som löser problemen eller bidrar till att lösa problemen, det är till exempel att länderna inför en koldioxidskatt. Och det har man full frihet att göra idag. Och det hoppas jag att man gör också. Men det du själv tyckte sa du ju nyss var att det borde, här kan man göra undantag därför att det är så viktigt. Mm. Men varför finns det någonting som är viktigare än då överlevnad och miljö i så fall? Nej, men man löser ju inte problemet bara det. Det här är ju en av väldigt många åtgärder och möjligheten att höja koldioxidskatten finns. Jag tycker fortfarande det vore bra om vi till exempel som ett resultat av diskussionerna nu om det sjätte miljöhandlingsprogrammet i EU, om vi kommer fram till en uppfattning om att alla länder ska införa koldioxidskatt och lägga sig på en miniminivå. Hur verkar utsikterna för det då? Jag tror att vi går åt det hållet och att vi kommer så småningom i en situation där alla länder har koldioxidskatt utan att majoriteten har kört över minoriteten. Här har du uppfattat som att den socialdemokratiska regeringens omsorg om en speciell skattepolitik har gått före då omsorgen om miljön. Alltså hur uppfattar du den avvägningen? Nej, jag tror att det är helt olika storheter. Jag tror inte att den här frågan om kvalificerad majoritet på något sätt är avgörande för hur den europeiska klimatpolitiken utvecklas. Den kommer att utvecklas i positiv riktning. Den kommer säkert att innebära att fler och fler länder har koldioxidskatt. Alldeles oavsett den här speciella, lite formella tekniska frågan. Den största enskilda utsläppskällan för just såna här klimatgaser och koldioxid är ju bilar, lastbilar, vägtransporter. Vilka skatter och avgifter vill du använda för att minska dem? Vi använder ju skatter och avgifter för att minska dem. Det här är ju till exempel. Hur vill du gå vidare? Jag vill gå vidare genom att vi ska ha en fortsatt grön skatteväxling när det kan anses vara lämpligt för att få ner utsläppen ytterligare. Vad betyder det då konkret?
När den kan komma, det kan inte jag säga idag. Vi har ju haft en situation bakom oss nu med oerhört kraftigt ökade priser på olja och därmed också priser på bensin och diesel som har varit betydligt större än vad vi någonsin skulle kunna åstadkomma med att höja skatten. Och det har också inneburit en viss skattehöjning därför att skatten på drivmedel är ju konstruerat så att prishöjningar i botten höjer också skatten i toppen. Vad tycker du om att höja skatten mer på bensin? Vi kommer säkert att behöva göra det. När men det går inte att svara på det nu. Nu har vi fortfarande ganska höga olje- och bensinpriser. Vi ser fortfarande positiva effekter av den här fördyringen av drivmedel. Så att det går inte att ha en uppfattning om det idag när vi ska fortsätta den här ökningen. Vi kommer säkert behöva göra det, sa du. Varför det? Därför att trafiken står för en stor del av koldioxidutsläppen, dessutom för den del som ökar allra mest. Men det handlar ju inte bara om skattehöjningar här, utan det handlar ju framför allt om att åstadkomma nya drivmedel, att åstadkomma effektivare motorer. Och där är ju utvecklingen på full gång. Och där stödjer ju också regeringen ett stort forskningsprojekt med den svenska bilindustrin för att komma närmare det. Men om vi håller fast vid skatterna lite grann. Anna Lind, din företrädare, hon talar om att höja skatten på bensin med 10 öre liter år från år. Vad ser du, hur ser du på det? Det är en modell som några länder prövar och det är en modell som jag funderar på nu inför den klimatproposition som vi lägger fram till hösten. Ja, hur går funderingarna? Jag ska med stor glädje berätta hur de har gått när jag är framme vid ett förslag. Höjd skatt på diesel då? Det har vi ju genomfört ganska nyligen. Men det har ju i princip samma klimateffekt även om diesel är något effektivare och har lite mindre effekt. Men för diesel är det ju också så att åtminstone för de inte helt nya effektiva dieselmotorerna så har vi väldigt stora problem med utsläpp av partiklar från dieseln. Alltså ett stort hälsoproblem där vi har fått en hel del larmsignaler den senaste tiden. Så fort regeringen kommer med idéer om att höja skatter på bensin och diesel så blir det starka protester. Hur viktigt är det att ta hänsyn till? Det är klart att det är viktigt att ta hänsyn till om protesterna är något sådär sakligt grundade. Hur ofta är de det tycker du? Ja, de är det ganska ofta i den meningen att det är många människor som är hänvisade till att använda bilar som inte kan klara sitt transportbehov, som inte kan klara sina resor till jobbet på något annat sätt. Och som kanske ofta också lever under ganska svåra ekonomiska omständigheter. Och i en demokrati så måste man väga in den typen av hänsyn självfallet. Nu har ju regeringen talat i många år om att få ner bilismens utsläpp och ändå så ökar bilismen hela tiden. Och det är till och med så att bilar som tar mycket bensin ökar också. Hur ska man ta det här pratet på allvar? Jo, det ska man göra. Vi har ju åstadkommit en utveckling och industrin har naturligtvis spelat en viktig roll där. Men hur effektiva har ni varit i verkligheten? Så här? Nej, det finns brister där. Va? Men problemet är att vi har lyckats åstadkomma med en blandning av politik och teknisk utveckling och bilindustrins intresse. Minskning av utsläppen för varje bil kan man säga. Varje transporterad kilometer. Problemet är att de här miljövinsterna har hela tiden ätits upp av ökad transportarbete. Och det är ett jätteviktigt arbete på miljöområdet att åstadkomma förändringar. Men vad är det som har varit bristen då i de åtgärder ni har gjort hittills? Det är svårt att säga vad som har varit bristen. Det är lättare att peka på vad vi behöver göra. Vad är ni inte har gjort som ni måste göra? Till exempel så borde vi tidigare ha satsat mycket, mycket mer på att föra över godstransporter på järnväg. Om man ska peka på en enskild faktor som har plågat den europeiska miljön sedan andra världskriget så är det att vi har satsat så mycket på godstransporter på det har ni också talat om ganska länge och ändå har utvecklingen gått andra hållet. Vad beror det på? Ja, nu går utvecklingen inte bara åt andra hållet. Nu finns det ju klara signaler från EU om en omläggning av transportpolitiken med större roll för järnvägstransporter. Vi bygger ju faktiskt ganska mycket järnväg här i Sverige idag också. Med Mälarbanan, Arlanda Expressen och nu håller på med Botniabanan också. Så det börjar svänga. Men här är det ju så oerhört tröga, stora investeringar och trögt att få en reell förändring. Vi hinner en kort fråga till, det gäller vargarna som det har varit mycket diskussion om. Vetenskapsmännen säger ju att det krävs 500 djur för att en vargstam ska vara livskraftig. Och regeringen har stannat på att det ska vara 200. Varför sätter ni inte målet det som är vetenskapligt fäst? Nej, vi har när det gäller
När det gäller de rovdjur där vi idag har en hyggligt tillfredsställande stam, lodjur, björn, kungsörn, så har vi sagt minimimål som stämmer ganska väl med det antal djur vi har idag. Och det är en signal om att när stammen, förhoppningsvis inte, men om den skulle gå under den här nivån, så kan det krävas vissa åtgärder. När det gäller de djur som ligger ganska långt ifrån det som kan betecknas som uthålligt på lång sikt, alltså järv och varg, då har vi sagt etappmål. Och där har vi också väldigt stränga regler för förvaltningen, för jakt och så vidare. Och när vi når fram till etappmålet, då är det dags att diskutera hur vi ska gå vidare mot mer ekologiskt hållbara nivåer. Och vad är det? Mer ekologiskt hållbara nivåer? Det finns ju olika uppfattningar hos vetenskapsmännen. Också det är någonting som man måste diskutera. När vi har nått de här etappmålen som är 200 för vargar. Min är att det kommer att betydas fler djur än 200 för att nå det här. Och det är möjligt att 500 som är vetenskapsmännen, så att säga, samlade bedömning.